Varmt välkommen till den här tredje delen av bibelserien där vi läser igenom Jakobsbrevet tillsammans och där jag delar lite tankar efter att vi har läst några verser. Dagens tema är frestelser och vi läser från det första kapitlet, vers 13 och framåt. Ingen som blir frestad ska säga, det är Gud som frestar mig. Gud frestas inte av det onda och frestar inte heller någon. Var och en som frestas dras och lockas av sitt eget begär. När sedan begäret har blivit havande, föder det synd och när synden är fullmogen, föder den död. Bedra inte er själva, mina älskade bröder. Allt det goda vi får och varje fullkomlig gåva är från ovan. Det kommer ner från ljusens far som inte förändras eller växlar mellan ljus och mörker. Kraft av sin vilja har han fött oss på nytt genom sanningens ord till att vara en förstlingsfrukt bland dem han har skapat. Detta vet ni, mina älskade bröder. Det finns en väsentlig skillnad mellan en prövning och en frestelse. I de förra videorna har vi gått igenom det här med prövningar och att Gud tillåter att prövningar kommer emot oss. Och han använder prövningar för att forma Kristuslikhet i oss. Han helgar oss genom det, han använder det till vårt bästa. Det kommer inte från honom, men han låter oss gå igenom det. Och Bibeln säger i Romarbrevet 8 att allt samverkar till det bästa för dem som älskar Gud. När det kommer till frestelser så säger Bibeln, Gud frestar ingen. Och man skulle kunna säga så här att prövning är någonting som kommer utifrån. Och det tillåter Gud. Men Bibeln säger också att han tillåter oss inte att vi frestas över vår förmåga. Att vi prövas över vår förmåga. Det vill säga Gud har kontroll även när en prövning kommer emot oss utifrån. Men en frestelse, säger Jakob, det kommer från det egna begäret. Det vill säga, prövningen kommer utifrån begäret. Frestelsen kommer inifrån mig själv. Det vill säga, Gud frestar inte mig att synda. Det gör han aldrig. Utan det är mitt begär i mig, min synda natur som vill få mig på fall. Och här måste vi göra en väsentlig skillnad just på prövning och frestelse. Istället säger Jakob här att vi ska förvänta oss det goda från Gud. Allt det fullkomliga och det goda kommer från ljusens fader i vilken ingen växling mellan mörker och ljus är. Han skiftar inte humör. Här ser vi Guds karaktär och Guds natur att han vaknar inte och är sur en morgon. Utan han är alltid genom god, han är alltid genom ljus, han är alltid genom kärleksfull far som också kan disciplinera oss. Men han förändras inte. Med det vill Jakob säga att när vi går igenom svåra perioder, när vi går igenom frestelser och prövningar, där är Gud trofast. Där är Gud en klippa i våra liv som vi kan lita på. Och han säger här också att han har fött oss på nytt genom sanningens ord. Det vill säga han har tagit oss till sig själv. Det är det Jakob säger. Vi tillhör honom. Han har fött oss på nytt. Du vet, när en bebis föds så föds inte en bebis utanför en familj. En bebis blir inte bara till hur som helst utan en mamma föder en bebis. Och bebisen kommer in i den här världen, in i en familj. Och när Bibeln säger att Gud föder oss på nytt så är det just detta. Vi föds in i en familj, vi föds in i Guds familj. Och med det vill Jakob signalera att vi tillhör honom. Att vad som än sker i den här världen, vi möter på frestelser och prövningar, så är Gud densamme. Gud är trofast, Gud vill ditt bästa. Goda gåvor kommer från honom och han som har påbörjat ett gott verk i dig, han kommer också att fullborda det.